Ja, hej. Det här är Monica Lilja Lundin igen. Och jag ska framföra Trubbel à la Corona. Vad är det som har hänt i Sveriges långa rike? Jag aldrig någonsin upplevdes like. Det börjar med en pandemi så farlig som sprids från land till land i världen runt omkring. Jag vill nu sjunga för gamla och för unga som blivit sjuka, beklagar de som dör. I varje land vi hör en klagosång av röster och ser ett hav av tårar, känner alla sorg. Och plötsligt har vi börjat hjälpa varandra, handla mat, ta ut recept åt många andra. Och restauranger ger mat åt personalen som sliter inom vård och omsorg natt och dag. Och Anders T och Anders V predikar håll avstånd och distans till alla människor omkring. Och inga kramar och ingen dans i ring. Tvåmetersregeln, den är A och O, ska ni tro. På restauranger där folk vill stå och trängas, där personalen inte vill säga till, då blir det så att haket måste stängas, som inte krögarna och deras gäster vill. Och smog har blåst bort med sunnan vinter och luften blivit frisk och klar som den var förr. Och hälsans rosor, de blommar upp på kinden på stadsbor som har fått för mycket lugn och ro. Och björnar, rävar springer in i tomma städer där folk och bilar knappt vågar se ut. I en värld som den var för våra fäder, och det är faktiskt inte för så länge sen. Jag hoppas alla nu lärt sig en läxa, att vara rädd om oss och jorden där vi bor, och inte bara om profit och tillväxt käxa, och leva sunt så inte världen går i kvav. Ta hand om marken, luften, alla världens hav. Ja, jag hoppas att vi har lärt oss något. Hej då!